Ja, uppgift 10 eller uppgift 16 i matte 2a. En figur som ni ser här nu. Jag hoppas att ni ser vad jag pekar. Jag ska ta fram den här. Av en kvadrat med sidan A, större än 3 cm då. Två av kvadratens parallella sidor förlängs med 3. Så om vi förlänger den här med 3 så har vi A plus 3. Centimeter ser vi också. Okej, okay. Och den andra och de båda andra sidorna förkortas med 3 centimeter. Så har vi. Vi ska titta mellan dessa tre, vem som har rätt. Alice säger att den har minskat. Brian säger att den har ökat. Sia säger att den har inte ändrat någonting. Oförändrat, säger hon. Okej, okay. Så arean på den här är A upphöjt till 2. Kvadratcentimeter, det var den. A gånger A är A upphöjt till 2. Men den här, arean på den här är A. Och därmed 3. Och sen A, så därmed 3. Som ni ser nu, de är konjugata. Så har vi A upphöjt till 2 minus 9 kvadratcentimeter är area. Som ni ser är att den har förminskat 9 kvadratcentimeter.